till Alexandras hörna, eller Kvinnor och hälsa. Programmet som vi lägger ut, 1,6 miljonklubben, en gång i veckan. Och det handlar förstås om allt som rör vår hälsa, men också kultur. Och kultur är ju faktiskt just hälsobringande. Idag så har jag en väldigt spännande gäst som heter Sofia Ledarp. Och Sofia hade jag nöjet att träffa när hon var väldigt liten. Mm. Du kanske, jag vet inte om du minns, men ja, du var ju några år bara, tror jag. Ja, men alltså jag hade ju mina barnkalas på Alexandra. Ja, ja, så att jag minns. Du minns, ja. Ja, då så. Och det berodde på att din pappa arbetade hos mig på, eller hos oss ska jag säga, på Alexandras. Mm. Men nutid så är ju du en väldigt uppburen och känd skådespelerska, och jag är så glad för din skull. Jag tycker du gör så fantastiska saker. Tack. Inte minst så glädjer jag mig över denna underbara serie som ju förstås nästan alla har sett, eller kanske alla, som alla heter Fröken, ja, alla borde ha sett, ja, som heter Fröken Frimans krig. Mm. Och om nu någon inte har sett den, kan du, eller i alla fall, vad tycker du essensen är, om man ska kort beskriva, vad handlar Fröken Frimans krig om? Fröken Friman handlar ju om en tid i Sverige som man kanske inte har pratat så mycket om. Som handlar om tiden innan rösträtten för kvinnor. Mm. Så att den börjar utspela sig 1905 i Stockholm. Och den liksom tar avstamp från ett kooperativ som fanns. Som hette Svenska Hem. Där det var ett gäng kvinnor som startade ett matkooperativ. Mm. För att man tyckte att det var så mycket matfusk i Sverige. Och sen blev det plattformen för ett sånt arbete för kvinnans rösträtt. Som började drivas. Och det är en sann historia. Sen är det ju fiktiva sidospår som nu är inne i den serien. Men man får följa liksom, man får följa fem kvinnor som strider för att... Ja, och vilka kvinnor sen. Ja. Ni är ju strålande allihopa. Ja. Det är du och Sissela Kyle och... Maria Kulle, Lena T. Hansson och Frida Hallgren. Frida Hallgren också. Mm. I alla fall vill jag säga det, att varför det här känns så angeläget för mig att ta upp det är därför att jämställdhet är hälsa också. Mm. Och det är ju kanske inte det man i första hand tänker på när man pratar om hälsa. Men hur hänger det då ihop? Jo, det är klart att du förstår det med en gång. Men det handlar ju om att vår psykiska hälsa, som ju det här med när det är ojämställt eller ojämlikt, drabbas vi av att vi blir ledsna, arga, besvikna eller upprörda, förbaskade. Känner oss förfördelade, utstängda kanske. Mm. Och man blir frustrerad. Och det här sätter sina spår. Mm. Alltså har det ju en väldig hälsokonsekvens just när det är ojämställdhet som råder. Och då blir man så glad, som i mitt fall när jag har följt den här serien, för att den belyser så väl just hur samhället såg ut. Och det är ju många paralleller tyvärr som man faktiskt kan dra än idag. Verkligen. Vad tycker du? Ja, nej, jag tycker tyvärr så är det ju så att det fortfarande idag finns en viss ojämlikhet. Och man tänker ekonomiskt för kvinnor så är det fortfarande en kamp med att försöka få lika lön för lika arbete. Man kanske inte har samma möjligheter att ta chefsjobb, eller liksom man blir ifrågasatt mycket hårdare. Om man ska till exempel i vår bransch, om man är regissör, så blir det tuffare, tror jag, ifrågasättning. Mm-hmm. Och, ja, ja, vi har ju sett internationellt att det här är uppmärksammat, intressant, i samband med Oscarsgalan också. Verkligen. Att det är så få kvinnor som ändå kommer fram eller släpps fram. Just när det gäller att i regisammanhang eller producentsammanhang också, tror jag. När det är stora pengar så har man inte liksom riktigt samma förtroende för en kvinna av någon anledning. Nej. Att liksom hantera stora budgetar och kunna driva igenom projekt. Nej. Och så fel man ju faktiskt har. Det finns ju många studier som du vet som visar att till exempel företag där det är fler kvinnor finns i både styrelser eller i ledningsgrupper. Då blir ju företagen mer lönsamma. Mm. Så alltså är det bevisat att kvinnor behövs även för att skapa en bättre ekonomi. Och en bättre värld. Ja, och en bättre värld. Verkligen. Visst, jo, vi behövs ju i fredssammanhang också. Inte verkligen. Minst. Jag menar, det ser vi ju. Vilka är det i regel man ser på bilder när det ska förhandlas i krig eller i andra
ja, krisdrabbade situationer så är det en mängd gubbar. Ja, förlåt. Så är det. En mängd män. Ja. Inget ont om männen. Men vi gillar män. Ja, vi gillar män. Ja, ja, det gör vi verkligen. Ja. Men kvinnorna behövs ju också. Mm. Och framförallt är det viktigt att vi ser en mer jämlik representation. Mm. Ja, men jag tycker det handlar om en mänsklig, vad ska jag säga, inte bara att det är, liksom, det är kvinnor och män, men det är nu hittar jag inte rätt ord, men det är ju en mänsklig, vad heter ordet? Jag är alldeles för amma. En mänsklig rätt? Ja, en mänsklig rätt, men att män och kvinnor har samma, det är ju, nu hittar inte jag det ordet. Du menar, ja, rättighet? Rättigheten. Det är feminism. Ja, det är feminism. Att man ska se att kvinnor och män har samma möjligheter och rättigheter, det är ju att vara feminist för mig. Ja. Längre än så behöver man inte gå. Och humanist definitivt. Mm. Oh ja, det är det. Och det är jätteviktigt. Mm. Nej, jag vet att du är alldeles nybliven mamma. Ja, så att jag är lite snurrig i amnings. Ja, du har knappt sovit. Hur gammal är det, en flicka? Det är en pojke. Pojke, som heter? Jag är inte helt färdig med det. Nej. Vi jobbar på det, men vi tror att han heter Otis. Otis, jaha, då tänker man på Otis Redding, ja, till exempel. Vad trevligt. Ja. Och han är 5 veckor. Han är 5 veckor. Mm. Ja, så vi förstår att du sover inte så mycket. Nej. Då. Nej, kan tänka mig. Men du, att vara kvinna och skådespelerska och småbarnsmamma, hur får du ihop ditt livspussel då? Ja, det är ju en ständig kamp som man får jobba med, och där har jag min mamma. Mm. Som ställer upp jättemycket. Hade inte hon gjort det så hade det inte riktigt funkat faktiskt. Och din man? Min man också, absolut. Han finns ju där. Men nu har vi ju delat upp det så att nu tar jag Lillis och så får han jobba. Och sen så byts vi av. Mm. Men det är klart. Mm. Absolut. Är han i samma bransch eller? Nej, han har varit. Han är en före detta dansare som nu är arkitekt. Det är en trevlig resa. Mm. Ja, verkligen. Men ni hjälps åt i alla fall. Vi så ni delar åt. På det här med föräldraledighet. Ja, det kommer vi göra. Ja, men det är positivt. Mm. För du har ju barn tidigare. Jag har barn sedan tidigare. Mm. Och det har gått att kombinera, bevisligen. Ja, med man din har karriär. Ju sett till att få det att kombinera. Men det är mycket faktiskt på grund av att man har sin mamma i ryggen. Måste men jag det säga. Är väl underbart med mammor. Mammor är ja, bra. Ja, mammor det är väldigt toppen. Bra att vi hjälps åt. Ja. Du är ju också aktuell i den här serien som jag tycker är så otroligt spännande. Mm. Som går nu, som visas nu. Och som heter Innan vi dör. Mm. Ja. Hur är det att växla? Jag menar, det är klart en roll är en roll. Men jag tycker det är väldigt spännande att höra hur det fungerar. Att göra olika karaktärer. Ja. Ja, men det är ju väldigt roligt när man får det förtroendet att byta helt karaktär och försöka och få göra någonting helt annat, för att det är ju det som man är utbildad till att få göra, så det har varit väldigt kul. Och i den där serien så gör jag en polischef, vilket också är väldigt roligt att vara en någorlunda ung kvinna som är polischef, som inte heller är så vanligt inom polisen. När jag pratade med polisen och sådär, att vara chef för organiserad brottslighet, det är också väldigt mer tydligt att kanske män får vara det. Mm. Så att det har ju varit kul också så att själv ta plats. Ja. För det får man också träna på. Mm. Att ta plats, att menar ta du? Plats. Aha. Ja, för att det är lätt, märker jag själv. Jag får påminna mig själv hela tiden om att liksom inte backa och backa tillbaka, och att våga vara besvärlig som karaktär och inte bara vara liksom till lag som trevlig tjej. Annars tänkte jag mig att i ditt skådespelaryrke, det fria yrket, så tänkte jag att där måste det väl ändå vara lite annorlunda. Att kvinnor kan ta plats på ett annat sätt, trodde jag. Ja, jo, men vi jobbar på det. Jaha. Det har inte alltid varit så, tyvärr, i vårt yrke. Utan det finns ju tyvärr kanske inte så många komplexa kvinnoroller. Utan de tillskrivs ju oftast männen. Och kvinnorollerna kan ibland vara mer att de ska supporta den manliga huvudrollen, eller liksom finnas med och vara en trevlig, någonting trevligt att titta på. Mm-hmm.
Nu börjar det komma mer och mer att det är mer kvinnliga huvudroller som man börjar se i olika serier, vilket är jätteroligt, och att de rollerna får vara mer komplexa och svåra och inte så himla enkelspåriga. Då måste jag bara fråga dig, vad är din drömroll? Men just nu går jag och drömmer lite om att få göra någon form av, alltså jag älskar ju Homeland. Ja. Alltså den, då tänker jag på Carrie. Ja, men det är ju en sån bra roll. Ja. Det är ju verkligen en en stor, häftig roll. Ja, det är en otrolig serie också. Skulle du vilja göra något liknande, menar du? Eller? Jag skulle vilja göra något liknande där det krävs liksom hela spektrat och att det är lite action i det. Och hon har ju en sjukdom. Hon lider ju av en sjukdom. Ja. Har du själv någon erfarenhet av, jag menar, några människor som är sjuka? Ja, eller har du drabbats eller någon i din närhet eller så? Ja, jag har ju liksom, ja, sjukdomar har ju funnits, cancer och sånt har funnits i familjen. Det har vi förlorat flera, tyvärr. Och sen psykisk ohälsa. Ja. Det finns ju också. Och det är ju så tragiskt att det är ett sånt stigma kring det här med psykisk hälsa och ohälsa. Vi har ju faktiskt gjort så att vi har ett samarbete med Psykiatrifonden. Eftersom vi vill försöka jobba bort det här stigmat som finns. Att man ska kunna berätta, att man inte ska vara rädd för att tala om att jag har haft eller jag har ett problem. Jag menar, jag tycker det ska vara lika vanligt som att man kan få berätta, menar jag, om det. Som om man säger att jag har haft eller har reumatism eller något sånt. För att det ska inte vara svårare än så. Nej, men en sak som jag kan berätta om som har suttit länge, det är ju min PMS-problematik. Till exempel. Ja. För PMS kan jag tycka är en sån sak som är en doldis i samhället. Definitivt. Som man verkligen inte pratar om. Nej. Som man inte förstår att det är det man har. Det tog mig många år att förstå. Men gud, det är PMS jag har. Det slår in 2 veckor i månaden. Och då blir jag så här konstig och arg och ledsen. Och allting bara känns mörkt. Och det tog ett tag innan jag liksom kunde ringa in att vad det handlade om. Och få hjälp. Och sen så märker man att det finns ju, vilket också är en väldig frustration. Jag pratade med en läkare som hade specialiserat sig på PMS-problematik. Och hon sa att man vet vilket ämne det är som man skulle kunna skapa tabletter av. Men läkemedelsindustrin tycker inte att det är tillräckligt lönsamt. Därför så har man inte börjat med att forska fram den här medicinen. Därför ger man då SSRI-medicin med. Ja, just det. SSRI kanske. Ja, SSRI. Ja, just det. Ja, det är ju förskräckligt. Jag vet ju väldigt, väldigt många som drabbas av eller är drabbade av PMS. Och det finns, tror jag, också PPMS. Alltså att de som har ännu mer grava problem kring menstruationen. Befriande var det ju då när Clara Henrys bok kom. Den här om menstruationen. Så att hon gjorde ju det som vi nu talar om, att ta bort tabun eller ta bort stigma. Precis. Genom att börja skriva, prata, och helt plötsligt så börjar alla diskutera ämnet. Och då är ju steget mycket närmare till att även ta tag i PMS. För att helt plötsligt så har man blivit varse att just det, nu kan vi tala om det. Nu kan jag gå ut och berätta, nu kan jag tala om att jag har det här problemet. Och det är ju som du säger, underbart att du nämner det. För det gör att många andra kommer att våga också berätta om sina problem. Ja. För så, det gäller ju det mesta i våra liv. Att man är rädd för att bli särbehandlad. Utanför. Eller, ja, utanför. Ja. Och känna sig som något konstigt UFO. Jag sitter här med Sofia Ledarp som ju är skådespelare. Och det har att göra med att kultur är hälsa. Precis som många av oss egentligen vet. Men man kanske inte tänker på när man säger det här med hälsa. Vad är hälsa? Det är också intressant. Alltså, vad är hälsa för dig, Sofia? Ja, men hälsa är ju både att ha en balans mellan kropp och själ. Att man både känner sig balanserad psykiskt och har bra tankar om sig själv och liksom sitt liv. Och samtidigt som man fysiskt är frisk. Så att den kombinationen tycker jag är viktig för mig. Och därför jag yogar mycket och försöker meditera. Att få ihop dem. Liksom hitta det lugnet och balansen. Och det är ganska intressant för att i gamla Grekland, antika Grekland, så där man har i Pythagoras, den stora amfiteatern där man började med teater. Var ligger den?
I Aten. I Aten. Ja, utanför Aten precis så ligger den här stora amfiteatern. Och där precis bredvid låg sjukhuset. Så att förr då, för tusentals år sedan, så vallfärdade liksom grekerna från hela Grekland i 3 månader ungefär. Så kom man dit och så bosatte man sig där i ett antal månader. Och både liksom lyssnade på teater och filosofi när de stora filosoferna stod och drog sina texter. Mm. Samtidigt som man gick till doktorn. Jamen. Så att på den tiden så var liksom... Då visste man. Ja, då visste man att liksom kropp och själ sitter ihop. Och det är inget konstigt, man måste läka båda sidorna. Fast man i dagens samhälle ofta ställer kultur och sjukvård emot varandra. Ja. Ekonomiskt, hela tiden. Dels det, och sedan så har vi en tendens tyvärr att när vi talar om det sjuka så tänker man då på de rent fysiska problemen och glömmer det här med att faktiskt kropp och själ, som du sa, hänger ihop, att själen finns där, att vår hjärna, jag menar när man har smärta till exempel, jag menar det är ju signaler som går via hjärnan att nu har man ont någonstans, och då börjar man säga, jag har så ont i axeln. Men så glömmer man att ta reda på, varför har vi så ont i axeln? Vad är det som gör? Det kan ju vara just en stresssituation. Eller du kan ha råkat ut för, som jag hörde en kvinna berätta i förrgår, för nu har vi ju den här stora hjärtkampanjen den här under mars månad, som heter varje år, som heter Woman in Red. Och då träffade jag en kvinna som hade helt plötsligt, 48 år ung var hon, och hon hade drabbats av det som då heter taketsubo, och det på japanska, och det är ett brustet hjärta. Och det har skrivits om det, och vi har haft föreläsningar om det, och det kommer just efter en stressig situation eller en förlust eller en olycka eller man råkat ut för ett trauma. Och det är precis som om personen får en hjärtinfarkt. Och det här är ju någonting som givetvis byggs upp under en lång tid. Och så plötsligt så slår det till så att hjärtat reagerar. Men det är ju just bevis på hur vår mentala, apropå den här stressen, mentala och fysiska sitter ihop. Och så sorgligt då att vi så ofta glömmer att titta, eller om man nu ska diagnostisera, om man dessutom ska läka. Eller man ska bli fri från sina besvär. Man behöver ju inte direkt vara sjuk. Man kan ju bara ha besvär och problem. Men det är som du säger, att det finns en skam att prata om man har om man mentalt mår dåligt eller känslomässigt inte är stabil. Att det finns liksom, vårt samhälle kräver så mycket att man ska vara på topp hela tiden. Man ska snabbt komma tillbaka efter mammaledigheten, och man ska vara tipptopp och gärna vara en supermamma och en superkvinna. Och kunna liksom klara allting. Och vi ställer de kraven på oss själva. Det är ju vårt eget ansvar också att liksom på något sätt ta oss ur det och säga stopp, nej. Och att det är okej att säga nej och stopp till saker. Ja, det är ju det att vi ska lära oss att kunna säga nej. Hur svårt är inte det? Kan du säga nej? Nej, jag jobbar på det. Jag jobbar verkligen på det. Det är jättesvårt för att man... Det finns, jag märker det, jag har det med mig från att jag var liten, att jag vill vara med. Och att man vet att man kanske inte får så många chanser. Och då vågar man inte säga nej, det blir för mycket jobb och jag måste vara hemma med min familj. Vissa är mycket bättre på det. Vissa har ett större självförtroende och säger nej, det kan jag inte och sådär. Men många av oss tror jag har den här duktig flicka-symptomet. Att man hela tiden vill vara till lags, man vill fixa, ordna och klara av. Ja. Och så blir det på bekostnad av en själv till slut. Jag hamnade ju det med mitt jobb. Jag tog tjänstledigt för ett år sedan från teatern. Och det satt långt inne för mig att ta ett steg tillbaka och säga nej, nu måste jag pausa. Och det var ju mitt favoritområde, min trygghet. Vad var det som gjorde att du bestämde dig att ta tjänstledigt då? Ja, men det var för att jag har gått år liksom och jobbat och trippeljobbat och kört. Och sen så försökte vi skaffa barn och så var det olika missfall. Och så till slut känner jag bara, nej men nu orkar jag inte mer. Det går inte. Nu säger till och med kroppen säger ifrån. Så då bestämde jag mig, även fast teatern var sådär, ja men kom och här har du en huvudroll. Så jag sa, nej det går inte. Nu kommer jag smälla i väggen snart. Så då tog jag ett steg tillbaka. Men det var tufft. Det var det. Ja. Hade du abstinens då från jobbet? Jag hade mycket abstinens. Ja, och också rädslan för att vara utbytbar. Den känslan av att nej, men nu kommer inte jag få vara med. Nej. Nu ser de ju att
nu kommer det där hålet, nu kommer någon annan. Mm. Det häftiga var att när jag väl tog steget och när jag väl accepterade för mig själv, ja, men jag är utbytbar och det är inget konstigt, det är ju ganska skönt att känna det, jag behöver inte bära hela ansvaret utan det finns andra och vi kan hjälpa varandra att bära det här ansvaret. Ja. Och nu tar jag ett steg tillbaka och vilar upp mig för att kunna kliva in och ge också rätt sak. Och inte bara vilja vara överallt utan bara, nej men nu är det någon annans tur och jag behöver återhämtning. Mm. Då när jag väl liksom tog det varvet med mig själv, då har det varit det bästa jag har gjort. Det kan jag förstå, ja. Verkligen. Jag drömmer om det. Ja. Jag drömmer om det, att jag ska ta tjänstledigt ett år. Vill du vicka? Nej, ja, gärna. Ja. Men det är ju just det att, jag menar, alla vet vi att vi är utbytbara. Ja. Men ändå så är det inte så lätt. Nej. Alltid. Och det är ju en styrka, jag måste säga, jag beundrar dig verkligen för att du hade styrka nog att ta det steget. Mm. För jag förstår att det krävs väldigt mycket mod och kraft att göra det. Ja. Bestämma sig. Och det spännande är ju att när man väl gör det så öppnas ju andra dörrar. Mm. Helt plötsligt så kommer ju andra möjligheter. Mm. Man får egna tankar och idéer för saker. Jag började regissera, jag gjorde ett yoga-retreat. Jag började filma jättemycket. Så det var ju toppen. Vad underbart. Berätta, gjorde du yoga-retreat? Mm. Ah. Jag och två tjejer till. Vi drog ihop ett yoga-retreat. För att jag hade varit på ett yoga-retreat ett år innan. Som var jättedåligt. Tyvärr. Mm. Och det var en dröm för mig att åka på det här till Costa Rica var vi då. Mm. Men det var liksom, det var lite slarvigt skött och då kände man så här, nej men det är så mycket pengar och folk betalar ju verkligen för sin hälsa och välbefinnande. Mm. Alltså det finns ju så mycket organisationer ute som man liksom bara, snälla hjälp mig, det finns ett sånt behov. Mm. Och då kände jag så här, nej men nu tar vi tag i det här själva och så så försöker vi skapa det som jag tycker är viktigt och bra och för kvinnor och män i vår ålder. Mm. Så att då satt vi och spånade på det och så gick vi ihop och träffade en researrangör och så gjorde vi en resa till Portugal. Mm. Och det blev bra? Ja, det blev jättebra. Vad roligt. Jättekul. Ska du göra mer sådana? Ja, men det hoppas jag. Man kanske skulle åka med då. Ja, men vi pratar om Sydafrika faktiskt. Jaha. Ja. Nej, men då kan vi tala vidare om det. Ja. Jag kom ju just hem ifrån, som jag nämnde, från Sydafrika. Dit vi har resor, inte varje år, men vi har haft vartannat år i 1,6 miljoner klubbens regi. Och då åker vi dit dels för att besöka Star for Life. Och det är skolor i norra KwaZulu-Natal. Och det är en sån enorm upplevelse. Mm. Så jag kan inte beskriva det med ord. Att se dessa ungdomar som vi med våra små medel kan hjälpa till att få en fin utbildning. Ja. För det är utbildning det handlar om. Och att de ska lära sig att de har möjlighet att bli någon trots att de kommer från väldigt enkla fattiga förhållanden. Mm. Och sen så åker vi ner till och är turister och åker på safari. Och sen så åker vi och besöker och hälsar på också vår samarbetspartner. För det finns ju en 1,6-avdelning i Kapstaden också. Wow. Och där handlar det om att man gör ett program och bjuder in kvinnor från kåkstäder och så. Mm. Och sen får man ju vara turist och se på allt det vackra som man ska göra. Så att det är en fin resa. Mm. Men vi har ingen yoga just där. Meditation. Nej. Men det kanske man kan lägga in. Ja, det kan vi tala om. Ja. Och sen sa du att du producerade också. Jag regisserade. Regisserade. Ja, och det var också en väldigt rolig erfarenhet. Och René Miro ringde upp till mig och sa, jag skulle jättegärna vilja att du regisserade mig. Och då var jag så här, men jag har aldrig regisserat. Nej, men du vill väl regissera? Jag har hört att du är sugen på det. Och det var också en sån här klassisk situation när man känner att, nej, men jag kan inte. Och jag har inte tillräcklig utbildning. Och som tjej, tänker jag, börjar jag direkt. Liksom, jag måste ha tillräckligt på fötterna för att kunna kliva ut i den här mansdominerade liksom, branschen som ändå är med regi. Och sen så var han så här, nej men kör nu, det är första gången för mig jag gör en monolog och det är första gången Fredrik Virtanen skriver en text och det är första gången du regisserar, så vi gör det bara. Och det var så bra, för då sparkades jag ut och så var ju det, kändes det jättenaturligt att regissera och var väldigt, väldigt roligt. Mm. Som handlade om en vapenhandlare som finns på riktigt som heter Viktor Bout, som är en rysk vapenhandlare som nu sitter på livstid. Men det var en sån bra erfarenhet och en nyttig läxa för mig. För att
det är så lätt att man som tjej, känner jag, ofta ifrågasätter sig själv och att man tycker att man borde ha så mycket mer på fötterna än vad man tror att man har. Att mer våga bara ta steget ut och göra. Och det kan jag tycka lite på den yngre generationen när man tittar ner på de unga tjejerna. De är mycket tuffare och mycket bättre på att bara, men nu ska jag göra det här och nu ska jag göra en film och nu ska jag göra det och det. Själv kan jag känna att min generations kvinnor sitter lite i att man ursäktar sig hela tiden lite för att liksom ta det här steget. Du är ju så ung. Ja, men, tycker jag. Ja, jag vet. Och jag tänker på de här 20-åringarna som liksom, jo, va? De är ju... Ja. Men du gjorde det i alla fall. Jag gjorde det. Och det blev bra. Ja, det blev bra. Vad roligt. Var har det visats? Vi gjorde det på en spelplats under bron i Hornstull. Ja. Så det var Filip Adamo som drev det tillsammans med René Miro. Så de har skapat en teater där. Och sen så spelade den faktiskt på Göta Lejon nu i januari. Och den kanske kommer igen. Kanske kommer igen. Hoppas det. Vi hoppas det verkligen. Så att fler kan se den. Ja. Men då ska vi runda av, Sofia. Jag kunde prata med dig här hela dagen. För det är så mycket att ta upp. Men framförallt så vill jag fråga dig då. Mm. Vad är det du skulle vilja om du nu fick önska dig någonting mer? Önskerollen. Det var ju någonting åt det du nämnde, Homeland. Men vad, du sa just det här med regissera. Skulle du vilja göra mer av det? Jag skulle jättegärna regissera mer. Göra långfilm skulle jag vilja göra. Och sen önskar jag väl liksom i världen att det blir en förändring i liksom skifte på att kvinnor får komma fram mycket mer i styrande positioner faktiskt. Man blev ju lite ledsen här nu med hela amerikanska valet. Ja. För att man kände att nu var det liksom dags för att världen behöver en kvinnlig världsledare. Ja. Tycka vad man vill om hur de är, båda de här två. Men faktiskt så var det liksom nu, vi behövde det. Ja, det hade vi behövt. Systerskapet. Så vi får arbeta på det. Vi får arbeta vidare. Ja. Systerskapet, det är viktigt. Så jag är väldigt lycklig och hela föreningen för att du vill vara med som vår ambassadör. Jag är jätteglad för det. Det gör att vi kommer att följa varann och säkert så har vi möjlighet att träffa dig igen, hoppas jag. Jättegärna. Så hur länge var mammaledigheten nu då? Jag har tagit ett år, men vi ska börja filma Fröken Friman igen i maj. Aha, då var det inte så lång ledighet. Men det är bara några dagar tror jag, så att jag kommer att vara ledig emellan. Ja. Lycka till Sofia, och tack för att du ville komma. Och nästa vecka så ses vi igen, och då är det förstås en ny gäst som hälsar på här i Alexandras hörna. Tack för idag, hej då. Hej.